Så hej på er alla där ute. Idag så är det måndag. Och ja, jag har fått en autograf med posten igen. Och det är ju Lacho. Och det är från en skådis. Som har bland annat varit med i Lena Ramla Rolf. Och hon heter Miri Dell och hon ser ut så här. Och hon har signerat bilden här som ni ser. Kram till Emil från Miri Dell har hon skrivit. Ja. Jag fick ett litet brev från henne också. Tack guldiga Emil. För ditt fina brev. Glad påsk, Miri Dell, har hon skrivit. Ja, så det blev en bra start på veckan när det gäller fotografer i alla fall. Så jag hoppas att man har tur imorgon också.